Välkomna till vår miniserie Vi skaffar höns. Alltså de är så himla vackra. I förra delen så fick vi hem 4 hönor och i det här avsnittet så ska vi bygga ihop ett litet tillfälligt hönshus till dem. Och sen såklart även börja bygga på det stora hönshuset. Bra! Och just det, vi åker också på en till hönsmarknad. Nu då, det blir 2 Macan. Mm, här har vi dem. Nu har ett paket kommit, vårat tillfälliga hönshus. Så att nu ska jag montera upp det så ska hönsen få flytta in i det här huset. Jag får en känsla av att det inte är som en IKEA-möbel, utan här blir det att gissa lite. Men jag öppnar upp allting och får se. Har det kommit nu? Vad spännande! Va? Och det här är ju verkligen ett litet hönshus som är tillfälligt, men jag tror att det kan bli ganska gulligt. Sen hoppas jag att de ska kunna vara lite lös och sen ska ju det här stora hönshuset komma snart. Eller kommer snart byggas, pö om pö, det kommer ta tid. Nickis, tycker jag, har du sett, ska hönsen vara här? Ja. Ska hönsen vara här? Vad är det här för någonting? Ja, vad är det, tycker jag? Jättepaket. Nej, jag behöver den. Tack. Aja. Jag är ju verkligen en sån som inte kan montera saker, så jag blir ju så arg. Alltså, läsa instruktioner och förstå att den här skruven hör till den här, alltså det går inte för mig. Här ser man då att Nicole har varit. Det är, vi ska se. Ja, Nicole, vad har du lagt stenar här i? Så i skruvpåsen hittar man 2 stycken stenar. Men lilla hjärtat, va? Söt hon är. Hon vill vara med och hjälpa till. Ja. Sen så har det ju blivit en liten uppdatering på det stora hönshuset här. Det har ju flyttats buskar och grävts och grejer. Så att det här ska ju bli så spännande med det här stora sen. Det ska bli inhägnat, en jättestor hage. Sen ska det bli ett tak så att det blir så här... På vintern kan de fortfarande vara ute. Jag läser att i så himla mycket såna här hönsgrupper så är det så mycket höns som blir tagna av alla rovdjur. Så att det måste verkligen vara super, super säkert. Och just nu så är Marcus på hundkurs. Så att hönsbygget kommer att få fortsätta alldeles strax. Men nu vi fixar hö. Bra, duktig! Hej till hö! Förlåt, Grace. Förlåt. Men gud, hur kan det där hända? Måste ha varit någon grop eller något. Gick det bra, Grace? Aj, mitt ben. Det gick bra. Herregud. Man ska filma samtidigt. Det är snart 22:30 och jag är nästan klar. Jag har... liten bit kvar, men det får jag ta imorgon. God morgon! Dag 2 av hönsbygge. Marcus, han kämpar på. Han är väldigt duktig, min lilla Marcus. Kämpade sent igår, men nu... inte mycket kvar. Nej, det är inte det. Det blir ju litet, men det är väldigt gulligt. Och det är ju tillfälligt. När vi ska skaffa fler höns så kommer den här buren vara perfekt. För att liksom skola in de andra. Och att de ska liksom få vänja sig med nya. Så kanske man sätter in den i den stora sen. Ja, men sen när vi är klara då tänkte vi rullar upp ut sån här putsnät under hela. Så att då blir det rävsäkert också. Det var fantastiskt att få komma och plocka liksom 3 ägg. För att det har inte varit liksom självklart att det har varit ägg varje dag. De har också så att de har flyttat från liksom det hönseriet de var på innan. Det är liksom förändringar. Så att det här känns jätteroligt. Nu är det Mackan. Det är en stor leverans. Va? Är det? Mm. Leverans? Nej, rekord. Ja. Nej, vad häftigt. Jätteroligt. Hej Nicole, hur går det för dig? Ja, jätteroligt. Har du lekt? Ja, nu märker jag att jag saknar en liten del. Det skulle ligga en del här. Men det är spår av en liten dotter som har lagt lite sten och säkert kastat ut en del.
Ja då. Här ska det vara en liten hake så att dörren sitter fast. Så jag får sno den av en annan hake. Det finns en mellanvägg här som har en dörr. Så att jag får väl ta bort den då. För att vi behöver nog inte den här dörren ens. Den där dörren finns där för att man kan välja att ha två hönsgårdar. Men vi ska ha en stol. Så nu ska vi ta bort den. Jag är klar. Woohoo! Är det en tår? Här kan man gå in. Här tömmer man skiten. Ja, jättefint. Bra början. Så, nu ska vi sätta på, som du sa. Vi ska galler under, jord på. Ja. In med hönor. Yes. Hej. Nu är det någon som har roligt här inne. Kom ihåg att du skulle ducka. Bra. Jättefint. Är det roligt? När det lilla hönshuset är klart så är det bara att börja med den stora hönsgården. Vi vill verkligen vara på den säkra sidan så vi gräver ner ett svetsnät under staketet för att hålla alla rovdjur borta förhoppningsvis. Nu har vi jämnat av ytan här där huset ska stå så nästa steg är att hämta hönshuset. Och här har vi boden då. Den här ska vi flytta dit. Och det kommer vara ett riktigt jäkla projekt men... Vi har Johannas pappas grävare till hjälp så att det här ska nog gå. Så steg ett för mig är att ta in den här hästen. Ta bort lite av staketet så att grävaren kan komma in med pallgafflar. Lyfta huset och köra iväg. Det är teorin. Vi ser hur det går i praktiken. Smacka till dig, det är kvällens mat. Tack, mitt i maten. Är det den här? Men kan du inte bara äta upp den? Så stressad i gasen liksom. Ja, mitt i hönsbyggen, nu är det dags för hönsmarknad. Nummer två. Hönsmarknad nummer två. Nu är vi framme och jäklar vad mycket folk det är, mycket mycket större än Grace, hon är också taggad. Mycket mycket större än förra marknaden. Folk står och hänger på låset och har med sig transportburar, kartonger. Alltså nu går det och ställer i kö. Nu är det bara att springa och ta första bästa hörna eller? Det blir två makall. Här har vi dem. Hon har lagts in i... Ja, ska vi uttala rätterna? Det blir två stycken sådana här arrakuda. Arrakuda? Nej. Jag tror jag tänker på den här Netflix-serien. Barracuda. Ja. Nej men alltså, vi sa det. För den här rasen hade jag sett en annons på för några veckor sedan på Facebook. Jag tyckte de var så himla vackra. Så att vi tog en vit och en grå. Hon var ganska 99% säker på att det var två hönor. Så det blir jättespännande. Och kul att ha några som är lite unga. För att jag har ju köpt tre andra på Facebook. Och de är ju tre stycken som är ett år. Så jag tänkte kul att ha två stycken små. Så det känns jättespännande. Nu har jag hittat foder. Förstår du hur långt jag har bärt det här? Åh, herregud. Hej gubben. Hej. Nej men jag tog ett till varv för att kolla in lite foder, köpte lite hundben och nu funderar vi på att åka hem. Så vi kommer med hönsmat och två hönor.
Jag trodde jag skulle komma hem med ett gäng silkeshönor, men vi vågar inte chansa. De kostar 450 styck, de här renrasiga amerikanska silkeshönsen, och då vet man inte kön. Och då känner jag att jag inte vågar. Men jag är jätteglad för de två vi har. Jag har kollat precis till dem. Svalt och skönt här i badrummet för dem, så att vi ska väl ordna buren lite bättre så de kan åka nu, så åker vi hemåt för idag. Så där, vi är hemma igen. Kycklingarna har jag installerat i en box och de är så himla fina. Det här känns som att det blev ett jättebra köp. Sen har jag tagit ut vår nya häst och hon är och betar i trädgården. Nu ska Marcus gå och leta fram en bur till de nya kycklingarna. Och ska vi installera dem lite grann. Bra! Vad har ni gjort? Nu har vi handlat material till huset. Nu börjar bara börja. Så nu är planen att isolera väggarna, isolera taket. Golvet var isolerat sedan tidigare. Jag ska bara kika på hur det ser ut där under. Vi ska in med ett fönster också. Hur gör man det? Det ska in. Och ja, vi börjar väl med det. Så här i taket så sticker det igenom lite skruv. Där måste jag såga bort. Och sen så är det nog ett återanvänt tak för det är lite hål överallt. Så den där ska jag sätta igen på något sätt innan jag isolerar. Undrar om jag ska börja med det. Någonting som jag bara tycker är så himla mysigt, det är ju att sitta och titta på sina djur. När de hittar på nya saker och när man kan ge dem mat och de blir tama och när de utforskar. Nyss hoppade katten ner hit, men han gjorde ingenting. Så att vi får väl se lite grann, jag tror inte han är riktigt den typen, men man vet ju aldrig. Nu är ju det här bara våran tillfälliga hönsgård. Det ska ju bli en ordentlig med tak och allting sen. Så att det är lugnt. Kolla vad fina, va? Otroligt. Hon fick precis ta på äggen. Och stod så här och bara, ja. Hon ville ju försöka äta på dem. Hon är ju van att äta ägg till frukost. Jag tror att hade jag sprungit fram och bara så här, aj. Då hade hon nog fått panik. Men då var jag så här, vad hittade du för någonting? Ja, nu har jag fått in ett fönster i hönsgården. Så att det här känns fantastiskt. Helt annat ljusinsläpp. Inte så svårt som jag trodde. Det är lite hjälp av Jannas pappa. Men supernöjd. Så det har jag gjort. Nu håller jag på att sätta på vindpapp på väggarna. För sen ska det komma isolering. Så det håller jag på med nu. Jaha, en liten update. Hur går det för Makiraki? Det går bra, det tar tid. Ja. Det är varmt. Ja. Men det är kul. Sen kanske ett till fönster. Ja, just det. Där är det, fönstret. Så antingen där jag lagt det. Mm. Då blir det på varsin sida så här. Mm. Men det är ju vägg där, det är det jag är rädd för att man inte kommer få så mycket solljus in. Ja, men det kanske blir lite ljust. Ja, eller där. Tänk bara vad som är snyggt liksom. Ja. Och praktiskt. Vad ska hönorna vara här inne sen då? Ja, exakt. Nu får vi jobba på och fundera. Ja. Jag går och rider. Jaha. Jag ska ut och rida våran fina häst, så att see you later. Och i nästa video på kanalen så får ni faktiskt följa med mig både på en ridlektion och på ett ridpass på vår ovalbana. Så missa inte den videon. We'll be right back.
Det här blev så fint. Och jag tycker det var så himla fint att det blev liksom precis så här. Serenitin blev så snygg i det här rummet. Ja, så medan du red så har jag fixat det här då. Ja, riktigt bra jobbat. Ja, snyggt det är här. Ja, det är jättefint man kommer in. Här kommer du i ett lyxigt och fint hönshus. Nu är det dags för hönsgård. Jag har lånat min svärfars grävmaskin. Jag har fyllt den med en massa stockar. Så jag ska gräva gården, lägga ner de här stockarna under med nät och sen kan vi börja med själva väggarna då. Det ska bli super super säkert så vi kan slappna av när de är lösa här ute. Alltså så himla spännande att få se hönsgården ta form. Nu börjar det kännas lite mer verkligt liksom. Och det är också skönt att se hur fördelat det är. För då ser man så här, okej, så här stort kommer det bli. Så här kommer liksom ytan faktiskt att kännas. Jättespännande! Jag är så taggad på det här alltså. Går här och sprätter. Mysigt. Det var sjukt idag när jag plockade ägg. Så var det 3 ägg på samma. Då kändes det så stort på något sätt. Jag måste faktiskt säga att det gick bättre än vad jag trodde. Sista biten. Sista! Woohoo! Woo! Jag tror att det här kan bli bra. Jag hoppas att det är enough. Nu tänkte vi då att vi lyfter lite grann, eller du tänker att du häftar fast, eller? Mm. Ja, och bara försöker få det liksom fast och fint. Åh, tuffig! Ja, här, jag vet, här håller vi på också. Jättebra. Nu håller vi på att putsa fönster. Nicole är jätteduktig. Skönt att hela familjen kan hjälpa till, eller? Ja, precis. Ja, jam, jam, jam. Så att ni pussar fönster. Jag tänkte städa lite innan jag fortsätter inomhus. Tyke har rymt hit. Men han har varit snäll hittills. Ja, han är ganska ointresserad. Tänk på Mandemans gård, Tyke. Då är det ju en sån gårdshund. Som bor med honom till och med. Ja. Tyke! Försökte nosa i rumpan, såg du? Ja. Vem är tyngst? Det är ganska likt. Kanske tycker ändå. Och där gick den av. Nej, vad hände? Jag och Johanna har ångrat oss. Vi ska ha hönshuset här såklart. Så vi ska göra allting. Det är bara stora de börjar bli. Mm. Ja men kolla, vad fint. Vad har hänt här? Det är full med färg. Det blir ju inte som jag ville ha det. Med placeringen. Superbra. Jag vill inte ha det så. Pappa. Nu blir det inte som jag ville ha det.